Fakir Cioglu. Drar den hårt. Ja, han drar den så pass att det är reducerat igen. 2-3. Hammarby leder i matchen. Mats Solheim håller för framme på returen. Isaksson är med på huvudet och framdykande Solheim. Verkligen momentum här för Hammarby också. 2-3 här nu. Det är verkligen match här nu. Det blir spännande att se här. Ja, det är ju väsensskillnad.